Håkan, 50 coaching, tanke coaching här. Ute på en power walk inför kvällens nätkurs i FEFT, EFT, 50 tapping. Kan vara bra att vara ute och ladda lite igen. Det kommer fler sådana kurser ifall du inte kan vara med ikväll, om du är intresserad. Vi har inte lagt upp något mer datum. Vi håller även på att ta fram en 2-dagars FEFT-utbildning för de som vill ha med i sin egen coaching. Men det var inte det jag tänkte berätta om. Jag har varit med i Michael Tellingers workshop över 4 helger på hur man inför någonting som heter One Small Town. Hur man kan ändra sitt sätt att leva helt från dagens sätt. Jag har ju blivit tränad och upplärd att jobba 40 timmar i veckan för att få livet att gå runt. Och ändå så är det väldigt många som upplever brist. De flesta upplever någon form av brist. Han har ett koncept som han har hållit på med sedan 2005. Inte bara han, men han är ju språkröret. Som innebär att man kan forma om sitt sätt att leva genom ett betydligt bättre samarbete. Så att man jobbar 3 timmar i veckan. Och i övrigt så gör man det man brinner för. Och man kommer inte uppleva någon brist. Det här är ju helt fascinerande system. Det här har jag varit inne på i 7-8 år nu. Och efter den här workshopen så har det ännu tydligare. Och han håller på att sälja in det här i hela världen. Och när en stad har tagit sig an det här och infört det här, så kommer dominobrickorna falla i hela världen. Då kommer det bli stora förändringar, för att då är det ingen som vill fortsätta leva som vi gör idag. Men orsaken till att vi lever som vi gör idag, det är att vi har en medvetenhet som begränsar oss. Så det är jätteviktigt att vi förstår att det finns ett nytt system och hur ett nytt system fungerar. Så vi behöver vidga medvetenheten och se en ny lösning. Det spelar ingen roll om någon annanstans inför det här. Man behöver förutom det införa en högre medvetenhet över hela planeten, så att man förstår att det här är fullt möjligt. Och det som är så himla bra med det här, det är att man kan införa det här systemet i befintligt system och vara laglig. Och när det är helt infört så blir nuvarande system värdelöst. Och det jag tänkte göra, jag tänkte fråga er som tittar på det här. Är ni intresserade av att jag sätter upp en kvällsföreläsning, en workshop, ungefär som en sån här EFT-kväll. Och gå igenom det här. För att öka medvetenheten, för att hjälpa till att få det här att genomföras så fort som möjligt i Sverige och världen. Om du tycker att det här låter intressant, så skriv att du är intresserad i kommentarerna under filmen, så jag ser att det finns intresse. Och ser att det finns intresse, då sätter jag igång och bygger ihop en dragning och sätter upp datum. Precis som vi har gjort med EFT-kvällarna. Men jag vill veta att det finns ett intresse först. Jag är personligen oerhört intresserad av det här. Jag tycker att det är jätteviktigt att öka den här medvetenheten. Men vi behöver många. Så att visa att du är intresserad, om du är intresserad. Vi hörs vidare.